För att testa tennisbollars studsförmåga släpps de från axelhöjd. Och för att duga ska de studsa upp till den höjd som anges i figuren. Beräkna stöttalet mellan boll och golv samt hur stor procentuell del en utav den mekaniska energin, med detta avses kinetisk och potentiell energi, som går förlorad, det vill säga övergår i andra energiformer, vilka vid stöten. Och jag som ska lösa den här heter Anders Bolin. Jag vill rita upp situationen hur den ser ut från det den släpps och till det den studsar upp. Då har vi ett utgångsläge i bollen här. Och golvet har vi här nere. Och så faller den ner. Och just innan den har ramlat ner så säger vi att den har en fart Vf. Den har släppts från en höjd. H1. Och sen ritar vi det hela efter den just är på väg att börja studsa upp. Har du en fart som riktat uppåt, och den kallar vi för VE. Och så studsar den upp till en höjd som vi har där. Och den höjden kallar vi för H2. Och det här är en fråga om stöt mellan bollen och golvet. Och då är ju det här med rörelsemängd inblandat. Och då får man hålla rätt på riktning eftersom rörelsemängd är vektorstorhet. Så vi tar och lägger in en x-axel och vi ritar den. Väljer den positiv neråt. Sådär. Och då först måste vi ta reda på bollens fart omedelbart innan den träffar marken. Eller bollens hastighet. Just före det den träffar marken. Vf. Ja, det är fråga om fritt fall. Och då kan vi med energisatsen lätt få fram att det blir 2G gånger H1. Det behöver vi inte motivera närmare än att du kan skriva fritt fall inom parentes här. Och just efter studsen till höjden H2 VE på samma sätt roten ur 2G H2 samband nummer 2. Vi ska beräkna stöttalet mellan boll och golv. Och stöttalet, eller studskoefficienten, är lika med
Ja, det finns ju en definition på stöttal som relativa hastigheten mellan de kroppar som kolliderar dividerat efter stöten, dividerat med relativa hastigheten mellan de inblandade kroppar före stöten. Och det är väldigt praktiskt att använda just det, den definitionen på stöttal här. Så vi skriver så att det är relativa hastigheten efter stöt. Dividerat med relativa hastigheten före stöt. Och i det här fallet relativa hastigheten efter stöt. Ja, marken får ju anses ha en hastighet VME mark i att den är ungefär lika med noll. Att den är stilla efter stöt, har hastigheten som vi kan försumma efter stöt. Så att relativ hastighet mellan boll och mark efter stöt, den blir då VE genom relativa hastigheten före stöt. Och marken är stilla och då blir det VF helt enkelt. Så. Och för att se till att man säkert får E som en positiv storhet så brukar man sätta ett beloppstecken här. Och vi kan skriva som en förklaring också då marken har hastigheten noll före stöt och ungefär lika med noll efter stöten. Det kan inte vara exakt lika med noll, för att trots allt så gäller ju att rörelsemängden för systemet mellan kroppar som stöter mot varandra ska bevaras. Och före så är det ju bara Q-bollen som har en hastighet och en rörelsemängd i positiv x-riktning. Då måste systemet boll plus mark även efter stöten ha en rörelsemängd i positiv x-riktning. Men bollen har ju en rörelsemängd uppåt, alltså måste marken ha en rörelsemängd neråt så att den blir lika stor som vad systemets rörelsemängd var före stöten. Men eftersom marken då innefattar i princip hela jordklotet med en enorm massa så måste ju hastigheten ändå vara försumbar i sammanhanget. Det är därför vi sätter den ungefär lika med noll. Jag kan sätta in en parentes. Ej exakt lika med noll. Ty rörelsemängden för systemet boll plus jord skriver vi ska bevaras så. Och så sätter vi då in uttrycken för VF och VE här i vår ekvation 3. Så får vi att E blir lika med ovanför bråksträcket får vi då roten ur 2GHE
och nedanför roten ur 2GHF. Och då blir då helt enkelt roten ur 2GH2 hade jag kallat den för. Och i nämnaren roten ur 2GH1. Vi får förklara att HE det är detsamma som H2 och HF det är ju och kallas för H1 här i vår figur. Så att det inte blir någon förvirring. Och det där blir helt enkelt roten ur H2 genom H1. Samband nummer 4. Vi sätter in numeriska värden. H1 var 1,6 meter. H2 1,1 meter. Insättning i 4 ger att E blir lika med 0,829. Procentuella energiförlusten skulle vi beräkna. Och då kan vi skriva hur den ska uttryckas. Procentuella energiförlusten ges av, och den skulle vi beteckna med lilla n. Ja, det måste ju vara mekaniska energin före stöten minus mekaniska energin efter stöten dividerat med mekaniska energin före stöten. Och här är ju bara frågan om kinetiska energier. Kinetisk energi som bollen har före stöten och vad den har efter stöten. Så vi kan teckna en då som kinetisk energi före, KF kallar vi den, minus vad den är efteråt, KE, dividerat med vad den är före. Så, och så gånger 100 för att få procentuella energiförlusten. Och det där kan vi då skriva som 1 minus KE genom KF gånger 100. Och vi utvecklar vidare. 1 minus KE det är ju en halv MVE i kvadrat genom en halv MVF i kvadrat gånger 100 som är lika med 1 minus VE i kvadrat genom VF i kvadrat gånger 100. Och det i sin tur är ju lika med enligt vår ekvation i vår ekvation 3. Ett minus VE genom VF det är ju lika med stöttalet E så blir minus E2 gånger 100. Så numeriskt N är lika med 1 minus 0,829 i kvadrat gånger 100 är lika med 31,25%. Så, som svar skriver vi stöttalet E lika med 0,83 med tanke på siffernoggrannheten vi har i uppgiften.
är det väl nog lämpligt med två siffror. Och relativa energiförlusten n lika med 31%. Man kan ju diskutera siffernoggrannheten eftersom det står 1100 och 1600 meter, millimeter på höjderna som är. Och man kan mätas noga. Kanske man skulle haft en siffra till här egentligen i siffernoggrannheten, så att det skulle varit 0,829 och 31,3%. Det hade nog kanske varit ännu bättre.